Svensk mästare i professionell matlagning. Satt den. Årets kocke, svenska mästerskapet i professionell matlagning. Vilket ljus. Det finns ett liv för mig innan årets kock och ett liv efter. En dörröppnare för nya möjligheter i min karriär. Jag var den första och ingen visste riktigt vad det skulle leda till. Framgång, utveckling, nätverk. Hela världen är öppen för dig. Jag menar, titta på dig. Du har ju jobbat i 10 år utomlands nu. Ja, men det är en biljett ju. Ja, det är definitivt. Visst är det så. Spjutspetsen i svensk astronomi. Det var jag som var första kvinnliga som hade vunnit. Det var ju något stort. Sen har jag gått och väntat och väntat och väntat. Men nu, förra året, då kom det äntligen. Jag vet att folk säger att, liksom, att vinna årets kock förändrar ens karriär. Jag kan inte riktigt beskriva hur sant det är. Alltså, varför har inte jag fått de här frågorna innan? Det var roligt. Det ger något varje dag, men det är också ett ansvar varje dag. Det är det, va? Framförallt det första året var ju jävligt galet. Och även idag ska jag ju leva på min årets kocktitel. Man går egentligen från vanlig kock på en krog och sen så blir man helt plötsligt bäst i världen. Eller blir bäst i världen.